bin, tänker man. Och massor av bin som surrar och donar bland blommorna. Tur att de surrar och håller på. Ja, mycket av det vi äter är beroende av olika sorters bin och deras jobb. Blommorna är deras restaurang och bjuder på söt nektar, nyttiga pollenkorn. Och när bin och humlor borrar runt i blomman så flyttar de pollen till andra blommor. Pollinering kallas det. De samlar mat i sig själva men gör också växterna en tjänst. Och det blir frukt och grönt till oss. Tack! Honungsbin är de enda bin som sköts av människan. De är nästan som husdjur. Bor i lådor och vill vara många tusen tillsammans. Humlorna är vilda. Bor här och där i trädgården och naturen. Vill också vara många, ett par hundra sådär. Drottningen är chef. Men så finns det de där som vill vara själv, som kallas solitära bin. De är också vilda, men gillar att vi bygger bihotell. Ensambin träffas bara när de vill ha kärlek. De gillar håligheter, men många gräver också bo i sanden. Alla är bra på att pollinera och viktiga på sitt sätt. Men humlor är riktiga proffs. De är extra brummiga och tunga och noggranna. En del har långa tungor som når ner i blommor som är djupa och lite trixiga. Det är bra, för då blir det mångfald. Utan humlor och andra vilda bin, ingen blomsteräng. Men våra fina pollinerare har det svårt. Humlor och ensambin behöver varierad mat från vår till höst. Och de är inga långflygare. Men vi odlar ofta en och samma växt. Korta blomningstider. Och för vildbina är fälten gigantiska. Det används också gifter som skadar insekter, humlor och bin. Men på ekologiska odlingar finns det ofta fler blommor och man använder inga giftiga medel. Det gillar naturens trädgårdsmästare. Ja, humlor och bin alltså.